Hej, god morgon. Det här är Anna med energi från mig till dig. Ifrån San Marco-torget i Venedig. Jag passar på här när jag har den här härliga fonden att använda till ett litet videoklipp. Nu tänkte jag prata om intressant åsikt. Ett av de verktygen. Ni som har gått kurs hos mig har hört det här förut, men använder ni det, vänner? Har ni verkligen gjort det? Eller gjorde ni det i början, eller kommer det och går, och vad skulle hända om ni använder ofta? Ni andra kanske har hört mig nämna det någon gång, framförallt om jag kommenterar och säger, åh vilken intressant åsikt. Jag hade lite intressanta åsikter här idag på torget. Jag har ju liksom finnar på hakan och påsar under ögonen. Och, kan man verkligen göra video då? Ja, det kan man. För det är faktiskt inte det handlar om. Det är jätteintressanta åsikter, och hjälper dem på någonting alls? Intressanta åsikter. Om vi tänker så här, tänker man det fulaste vi kan göra mot oss själva är att döma. Och den här bästa vännen, den här partnern i livet, den vi söker. Tänk om det är oss själva egentligen. Tänk om jag lovar mig själv att alltid vara min bästa vän. Att inte döma mig själv, utan säga, aj, kära du, det där var kanske inte ditt smartaste val. Men att det får vara okej med det. Vi har så mycket åsikter och dömanden. Hade det varit vår bästa vän som sa så, så hade vi förhoppningsvis, hoppas jag, skickat dem långt bort och avbrutit den vänskapen. Men mot oss själva så ska det tydligen vara precis så som man beter sig och så som man säger och så som man gör. Intressant åsikt funkar även på andra människor. De där människorna som retar gallfeber på en, men vad de säger. Om man kan hitta ett ställe och tänka att otroligt intressant åsikt de har. Man kanske inte ska säga det kanske, för man kan få sig en rak höger. Men att man tänker det. Åh, vilken intressant åsikt. Så vad skulle hända om man provar det här och använder det? Och verkligen använder det. Inte bara ibland. Just nu var det extra jobbigt, så nu använder jag det. Eller man har en period och blir påmind om det. Sätt upp det någonstans där det verkligen syns, menar jag. Vilken intressant åsikt. Åh, vilken intressant åsikt. Vad intressant att jag har en så intressant åsikt. Och se om inte det kan lite möjligtvis avdramatiseras. Allt det där man går runt och tycker och tycker och tycker och tycker. Och vad andra tycker och tycker och tycker. Och huruvida de tycker om eller inte tycker om mig. För ni vet ju precis lika väl som jag. De kommer att tycka vad de tycker ändå. Så om jag kan låta det vara deras tyckanden. Och inte någonting som styr vem jag är, vad jag gör och hur jag har det. Så blir faktiskt livet väldigt mycket friare, skönare och lättare och gladare. Jag önskar er en härlig dag. Tack för mig, hej!